Tänk dig att åka på en semester som ger dig en helt ny upplevelse. Resa till platser som du alltid velat besöka och få ut mer av varje resa. Tiotusentals människor över hela världen reser allt mer och är med om dessa fantastiska äventyr varje dag. Det är alla möjliga människor med olika bakgrund från olika samhällsskikt och de tillhör världens mest spännande resenärgrupp, Dream Trips. Genom att välja ett unikt semesterpaket med exklusivt medlemskap till ett förmånligt pris får du som Dream Trips-medlem möjlighet att uppleva de allra bästa resorna gång på gång igen. Och det är det som den lilla blå skylten med You should be here handlar om. Det är våra nöjda medlemmar som säger du borde vara här med oss och skapa oförglömliga minnen. Uppleva äventyr. Bli inspirerad. Och uppleva mer. Faktum är att alla dessa fantastiska bilder är tagna av Dream Trips-medlemmarna som själva filmat sina unika upplevelser på sin Dream Trips-semester. Och detta är våra riktiga Dream Trips-medlemmar som har skickat in bilder av sig själva med den lilla blå skylten på sin Dream Trip. Du har säkert sett den här skylten förut. Våra Dream Trippers älskar att posta selfies med Dream Trip-minnen på sociala medier, Facebook, Twitter och Instagram. Den har fotograferats på berömda platser, stora sportevenemang, i luften och under havet. Den har varit med till jordens alla hörn. Så vad är storyn bakom den? Året var 2005. Två kompisar ställde sig frågan, vad hindrar folk från att vara med om mer här i livet? Varför anstränger man sig inte mer för att uppleva något nytt tillsammans med familj och vänner? Svaret var brist på erfarenhet och pengar. Om folk skulle ha råd och veta hur man sammanställer sin drömresa, då skulle de definitivt resa mer. Och därför utformade de två vännerna världens coolaste reseorganisation. Dream Trips erbjuder två medlemskapsnivåer, guld och platina, vilket gör det möjligt för alla att ha kul och resa mer, allt efter sin egen budget. Allt från en intim weekendtrip för två och längre organiserade resor med hela familjen till stora gruppbokningar på en semesterort. This is my first time to see the ocean in real life ever. My daughter is having a blast. We create a lifetime of memories in just a couple of days. You should definitely be here. It was so much fun. I just got back from an awesome day on the catamaran with 50 of my best friends. Got to go snorkeling and jumping through like waterfalls. This is awesome. Vacation! Koppla av på Karibiens sandstränder, upptäcka den asiatiska naturskönheten, avnjuta autentisk matlagningskonst. Detta är de förstklassiga semestrar du kan förvänta dig som guldmedlem. Vi samarbetar bara med de bästa semesterorterna, kryssningsrederierna, nöjesparkerna och hotellen över hela världen för att noga organisera och planera exceptionella upplevelser och förse dig med bästa service. I själva verket, på många av våra resor, hämtar vi er på flygplatsen och vi kan även organisera fester åt er. Vi får VIP-förmåner och fördelar som privata rundturer, lyxiga spa-behandlingar och spännande utflykter. Som guldmedlem har du också makalös tillgång till sportevent i världsklass, konserter och de mest fantastiska friluftsäventyren. Vare sig du reser utomlands eller tar en kortare trip över helgen så kan Dream Trips hjälpa till att skapa en spektakulär och oförglömlig upplevelse. Och Dream Trips-medlemmarna kan känna sig fullständigt trygga med vårt Dream Price Promise. Om du bokar en av våra Dream Trips och sedan hittar samma resa till ett bättre pris inom 7 dagar får du en återbetalning av kostnaden för den resan. Våra medlemmar använder sig dessutom av en prisbelönt bokningssökmotor med vår exklusiva rate shrinker-teknologi. Så här fungerar den. Låt oss säga att du har bokat flygbiljetter eller hotellrum. Om priset ändras efter bokningsdagen kommer rate shrinker automatiskt att boka om dina reservationer till den lägre kostnaden och du får en återbetalning av prisskillnaden. Och med ditt Dream Trips guldmedlemskap kan du dra fördel av denna fantastiska teknologi när du bokar dina resor. En annan fördel med medlemskapet är Dream Trips dygnet runt concierge service. Du får alla dessa exklusiva medlemserbjudanden med ditt guldmedlemskap för bara 50 US-dollar per månad. Och för den mycket kräsna resenären erbjuder vi Dream Trips Platina.
Som platinamedlem får du alla fördelar med Dreamtrips guldmedlemskap plus möjlighet att boka exklusiva Platina Dreamtrips och du får extra fördelar som endast tilldelas Platinum Dreamtrips-medlemmarna för alla våra Dreamtrips-erbjudanden. Du kommer också att kunna dra nytta av ännu mer exceptionella fördelar som resespecifika uppgraderingar på regelbundna Dreamtrips liksom rabatter på spa och green fee, resortkrediter och uppgraderade hotellrum, liftkort, gratis utflykter med mera. Platinum-medlemskap ger dig rätt till extra komfort som tidig incheckning och sen utcheckning tillsammans med uppgraderad transfer till flygplatser. Upplev fördelarna med premium-medlemskap för bara 100 US-dollar per månad. Actually, this building behind us, it's so awesome. It doesn't even seem like it really exists. Now families get to be playing together. It's pretty awesome. Oavsett vilket medlemskap du väljer blir du en del av Dreamtrips gemenskap. Du kommer att kunna njuta av fantastiska reseupplevelser för mycket mindre än vad du normalt skulle betala utan att någonsin göra avkall på komfort, stil, bekvämlighet och nöje. Och här kommer det bästa. För varje dollar som du betalar i medlemskapsavgift får du Dreamtrips poäng som du kan använda för ännu fler Dreamtrips. Och om du väljer att anmäla dig nu ger vi dig upp till 300 Dreamtrips-poäng så att du kan börja njuta av fördelarna med ditt medlemskap redan idag och börja planera din första otroligt romantiska, fantastiska Dreamtrip. Here we are, day one, Kilimanjaro, first night sleeping in the tents. I gotta tell you, it's a pretty amazing experience. Vi är den ultimata reseorganisationen, men den aspekt som våra medlemmar är mest stolta över är vårt hjärta. Vi har en kultur med fokus på att bidra och ett grundläggande engagemang i att ge tillbaka. Vårt mål är att hjälpa människor överallt att kunna uppleva mer och leva ett mer givande liv. World Ventures Foundation ger våra medlemmar möjligheten att arbeta direkt med lokala, globala, ideella organisationer för att stödja en positiv förändring i livet för världens mest behövande barn och deras samhällen. Och faktum är att du hjälper till att göra skillnad bara genom att vara medlem, eftersom 100% av alla World Ventures Foundations driftskostnader betalas med Dreamtrips medlemsavgifter. Från och med 2014 har våra medlemmar i USA bidragit med 325 000 US-dollar och byggt 13 Dream Courts. I Guatemala har vi byggt 53 Bottle Schools och medverkat till 51 Volunteers. Och hittills har våra medlemmar donerat tiotusentals volontärtimmar på 60 globala volunteers. Dessa unika resor ger medlemmarna möjligheten att delta praktiskt i livsförändrande projekt som stöder ett oräkneligt antal barn över hela världen. Men de flesta av våra medlemmar säger att medan du deltar i en volunteer för att göra skillnad är det du själv som får den största gåvan, det vill säga den glädje man känner när man är delaktig i att förändra världen. It's been phenomenal. I just can't explain it. You can't put it on paper till you come and see these children and you come and work with an international team. And it's so great to be here and to share with these beautiful children and the teachers who have the heart to stay and care for these kids. It's unbelievable. I'm so glad I'm here. This has forever changed me. Vi arbetar för att ge alla en chans att njuta av fantastiska upplevelser och ha en positiv inverkan på människors liv över hela världen. Så vad väntar du på? Oavsett vilken medlemsnivå du väljer, Dreamtrips ger dig chansen att göra dina drömmar till verklighet och samla oförglömliga minnen. Vår filosofi bygger på en önskan att hjälpa människor att ha mer roligt, känna sig friare och förverkliga sig själv. Det är därför våra grundare startade den reseorganisation du just hört talas om. Att bidra till att berika människors liv genom exceptionella och prisvärda globala, lokala och dagliga upplevelser. Våra grundare såg även en utomordentlig möjlighet att ekonomiskt belöna människor som hjälper andra uppleva mer. Dreamtrips är en produkt från World Ventures, ett företag som skapats för att ge människor möjlighet att kombinera arbete och delta på ett helt nytt sätt. Från allra första början ville World Ventures bevisa att du kan leva på att leva ett levande liv. Det är därför vi vill dela detta koncept med dig, för att visa dig hur du kan dra nytta av denna möjlighet genom att bli en representant för World Ventures. Kom ihåg, det är helt frivilligt. Du behöver inte vara en representant för att vara medlem i reseorganisationen. Vi förstår att detta är inte för alla.
Men om du söker ett sätt att förbättra ditt liv och tjäna lite extra på att förmedla denna idé kan vi erbjuda dig en unik chans att få marknadsföra Dream Trips, den mest spännande reseorganisationen i världen. Som en av världens största direktförsäljare av organiserade gruppresor har World Ventures representanter i över 25 länder och har blivit ett av de mest betrodda namnen i direktförsäljningsbranschen genom våra transparenta affärsprocesser och öppna ledningsfilosofi. Detta är en beprövad väg för praktiskt taget alla arbetsscheman eller ambitionsnivåer och vi har gjort det enkelt för dig att förmedla denna idé. Och oroa dig inte om du inte är någon säljartyp. World Ventures arbetar för att hjälpa dig att lyckas, oavsett om du väljer att arbeta deltid, på fritiden eller hoppas på att göra ditt World Ventures-engagemang till en heltidskarriär. Ger vi dig all nödvändig utbildning, support och affärsskapande verktyg för att hjälpa dig att nå dina mål. This is unbelievable. And here's the deal. If you guys really want to do this, if you want to do it in a big, big way, just make it happen. I joined World Ventures slightly over 4 years ago, and right now living the lifestyle that I want, always wanted, and I know that through World Ventures, I'm able to get this lifestyle by putting in my effort, my time, and everything. I think this platform can truly help ordinary people become extraordinary. För bara 11 US-dollar per månad och en engångsavgift på 100 US-dollar kan du bli en representant för World Ventures, en global ledare inom direktförsäljning på resemarknaden. Ju fler Dream Trips-medlemmar du värvar, desto mer tjänar du. Här är ett exempel. När du värvar 6 nya Dream Trips guldmedlemmar under de första 28 dagarna kommer du tjäna totalt 570 US-dollar i direkt provision och bonusar. Och eftersom du har värvat 4 medlemmar slipper du betala din månatliga medlems- och representantavgift. Så om 12 medlemmar ansluter till nätverket under en kalendermånad har du rätt till vår Wings and Wheels månadsbonus som startar från 300 US-dollar. Tänk på att du inte behöver värva alla 12 nya medlemmarna själv. Du behöver bara registrera minst 5 medlemmar själv. Så säg att du personligen har registrerat 6 medlemmar till ditt nätverk och var och en av dem registrerar en person till. Får du totalt 12 värvade medlemmar för räkning. Och i takt med att nätverket växer, växer din inkomstpotential upp till 900 US-dollar i månaden. Tänk vad man kan göra med 300-900 US-dollar extra varje månad. Du kan använda din bonus för att förbättra din livsstil. Kanske även uppgradera din bil till en lyxig silverfärgad BMW. Slutligen så tjänar du en procentandel av de månatliga avgifter som betalas av varje medlem som anslutit sig till nätverket. Och eftersom detta är ett globalt koncept finns en potential att sträcka sin verksamhet över hela världen. Vilket ger dig möjlighet att tjäna ännu mer. Kom ihåg att detta är ett riktigt jobb som kräver tid, energi och ansträngning beroende på dina mål. Men ju mer du satsar, desto mer har du att vinna. I sat down, I listened, and it was the smartest decision I ever made to get involved with World Ventures. Now it's 5 years later, we basically have all the time freedom that we want, we have all the financial freedom that we want, we travel all over the world, we're able to do whatever we want, whenever we want. Kul, frihet och uppfyllelse. Den här filosofin är kärnan i allt vi gör. Vi vill att alla ska ha en unik möjlighet att uppleva mer i livet. Att tjäna mer pengar och att bidra till att skapa en ännu mer fantastisk värld. Hundratusentals människor från hela världen har redan gjort samma sak. Och även du är varmt välkommen ombord. Bli en World Ventures-representant idag och påbörja din egen resa för att njuta mer, leva mer och uppleva mer. Du borde vara här.